gör accelerator. Där. Där uppe bor Lasse Karlsson någonstans, på högsta punkten där. Lite ut på väg. Page Mill Road ska vi åka av. Är han hemma då, Lasse? Ja, det lovar hon. Ja, nu är jag inte säker på att vi vet vad vi är riktigt. För det är så mycket sån här slingrande. Vilka vi? Vägar här och raviner. Rätt. Det är kanske rätt. Sen ska vi svänga vänster någonstans här framme, va? Där uppe kan ni se lite antenner. Det är Lasse Karlssons rymdobservatorium. Att vi måste ringa på. Mm. Måste man gå ur bilen? Oj, vad de har klippt ner här, ser du? Ja. Wow. Vilken vits. Gud, så fint han har det. Och det sitter i... Volvo. Vadå? En Volvo. Rolling är en Volvo. Vad är det för Volvo? Ja. Den heter S60. Ja. Det är en hänförande utsikt här. Ja, nu ser man San Francisco. Och längst där borta ligger San Francisco. Va? Mm. Jag inte vet hur jag. Och där är San Mateo-bron där borta. Och här är vår lilla hyrbil.
Ja, nu är vi hemma hos Karlsson. Här kan ni se lite av utsikten över dalen här med bejen. Ja, där har vi en bar där. Så det här är hemma hos reportage. Jaha. Ja. Så det är det. Ja. Så. Nej men går det att filma det här och jag som har ställa in disken i diskmaskinen. Ja, men det. Det ser naturligt ut. Det ser naturligt ut. Kan du spela med din ljudet? Jo då, ljudet kommer upp. Kommer det med också? Ja. Bygga till. Uh-huh. Alltså, vad har du berättat om att ni ska börja med att lägga sten? Ja, men då är det ju bara att de gör en Jaha, här har vi baren och här har vi biljardbordet. Och där har vi alla uppslagsverken. Hör du? Ja, nu är vi ute med familjen Jensen på en utflykt. Vi ska ner till Stilla havskusten och titta på vissa naturlämningar. Här är golfbana. Så. San Gregorio. Ja. Där sitter Ernst. Och där sitter Gunilla. Och där sitter fru Jensen. Så. Ta kort på snuten. Jag filmar polisen här nu. Så att... ta kort på snuten. Ja. Så blir han förbannad. Blir han förbannad när jag filmar honom. Men jag menar att ibland så kan man ju liksom ha så mycket att göra. Ja, men ni skickar väl ingen, så tänkte hon nu i år att nu skickar jag bara till någon som jag fått av. Är det okej? Så hade hon inte fått av er, då skickar hon inte. Ja. Vi fick inget julkort, fick inget skickat förra året faktiskt. I år? Ja, förra året nu skickar jag till honom. Jag gör så att jag smakar. Jag kör som en biltjur. Här är det blommor. Så vargen kommer tillbaks. Här? I norra Kalifornien, Idaho. Och... men de har ju planterat in det. Då kan du ta över kanske. Jag älskar varg. Urtypen för var man bor om man är personer. Man ser, vi ser, nu ser vi inte mer om... Vad jävla snälla han vet. Nu har du din jävla sjö här. Jo men alltså de det här är en vit. Så väl och han är snäll. Jo, båt som har flyttat upp på grön. Ja, det har nog legat där länge, tror jag. Gud, vad fantastiskt intressant. Ja. Så är det bara så här. Så bilar som det är ungefär som man är på Universal Studios. Ska du ta vägen nu? Nej, det är massa bilar som är förbi. Ja. Universal Studios känns det som. Där är Vladimirs Tjeckrestaurang. Så det står Vladimir Czech Restaurant. Ja. Tycker ni om det så här? Det är intressant. Lounge for Är det en sjö eller är det... Silla havet. Det här är havet. Silla havet. En fjord som kommer in. Titta på ryska kyrkan här. Den gamla, herregud. Stanna till dig om du kan. Har du sett? Herregud. Nej, där måste vi ta några kort på. Och så kan jag barbecue där, rysk, bara tjocki.
Stå pool och... Jaha, där är det. Jag har rätt till det mesta. Inverness Yacht Club. Inverness ligger i Skottland. Det är lågt vatten. Oj, vilken låg. De har inte gjort en dredging här. För det... Nej, men det är ganska kort. Det är inte beroende på något. Det har jag sett. Vera däremot, jag har sett Vera, liksom vad jag liksom såg ut i henne, att hon är väldigt inte på jobbet när man ska tuffla. Tänk att bo så jävla ensam som detta är. Jag ska aldrig kunna. Vad är det om man ska åka? Blue Pacific. Ja, men så är det. Jag kan bara känna hur kan man. Det är nästan som att jag försöker ta en på fjärden. Ja, det ser väl ut så här. Jag har sett vad färgen ändrar sig. Det är molnen på himlen. Så. Exakt, solen. Jo, men här ligger en farm till. Det är Skottland. Det är alltså cattle farms. Så ser man bara kossörer uppe i backarna här också. Är det okej detta eller tycker ni att det är långtråkigt? White Cliffs of Dover. White Cliffs of Dover. Men har du börjat få... Gunilla, har du börjat ta ut din social security nu? Nej, jag kommer inte ta ut den för jag blir 65. Varför det? Ut, det blir glär. Nej då. Det här är mjölk. Ja, men nu tittar den ju inte på. Ja, nu åker vi. Och nu. Nu kommer den att äta ihjäl sig här. Nu ser han på dig. Ja, hej. Vet du varför kon har så långt ansikt? Ja, kon kommer inte över här. Vet du varför de har så långt ansikt? Nej. De får bara sex en gång om året. Som går och tittar bak hela tiden. Har du sett vilka mjölkkor, va? Som var inte kossorna i Norge. Jo, men det här är ju den där rasen. Har ni den där svartvita? Nej. Det är den här som... Jag har aldrig sett kossor med så stora. Jo, men det alla har inte så stora fulla. Jo, men de är så här. Vet du om att de... Vad är det för vita grejer där borta? Har de mjölk? Johan har sån här kor på Gotland. Det har de? Ja, och de mjölkar två gånger om dagen. Mjölkar de. Ja, de här ser ut som att det var ett varmt dag. Vad gör du nu då? Är det sån här som ser genom tv? Nej, jag sätter in där. Det är jo, jag kan visa det på tv. Ja. Jag skulle visa det så. Jag vill sätta in min poesi på en... Man kan ju göra det. Göra en, liksom, där kommer med sina hästar. Ser ni det? De rider på hästar här, så är det. Som släp, sagt de. Så fäller de. Filmas upp. Mina färger gröna. Sköra. Sira heter det. Dogtown. Population 30. Dogtown.
30 stycken invånare finns det här i hundstaden Dogtown. Tror du de känner varandra? Dogarna. Nu är vi på väg in i en stad som heter Bolinas. Där ska vi försöka äta lite lunch om det finns något ställe här. Stora grejer här. Här kommer vi in i staden. Där ligger en kyrka, tror jag. Och här är vi huvudgatan. Peter Harris Real Estate. Det är grejer. Man ser med bensinmackar här. Det är dyrare bensin här än i Florida. Säkert. Det är till Kalifornien. Kalifornien är dyrt. Ja, första gången vi anställde honom, det var faktiskt då skulle han ta bort några rötter. Nej, och då så sa jag att jag kommer inte till att betala för det, för så här ska det inte se ut när du är färdig med det. Så alla de här rötterna som sticks, Ernst, han förstod ingenting. Så. Var det då? Han säger att han går runt och pular. Vad fan? Det är det han gör. Han gör det. Han går omkring och pular. Hans grej. På norska så är det. Jag vet. Visste du det? Att man inte... Det var inga... Att man inte syftar för högt när man börjar lågt. Nej, men att man, alltså, att man skiter i att det är skitlångt. Ja, precis. Men det måste man nästan göra. Ja. På filmer när vi snackar. Så han ska kunna visa det. Och så går de när vi sitter och snackar i bakgrunden. Såna jävla filmer. Det är det farligheten med att snacka skit, det är just det att ja, någon kanske snacka... filmar. Och så ska jag visa den här filmen för Sjöströms. Ja, men det gör inte mig ett dugg. Det skulle jag ha sagt till henne egentligen. Varför hon tog tillbaka Surge. Vilket här. Gud, kolla här vilket stort. Spökelshus. Vi är nu i Petaluma. Taka på de här gamla husen. Kanske har lagt dit den. Nej, som en gammal shop. Du missar ju shoppen med alla de här gamla. Gud, vad fina hus. Jag vet det. Älskar det. Fint. Och kyrkar, vad sa du? Du sa att det tar 45-50 minuter in till stan. Ja. Jag tar en till. Jag ser det så. Det var som ni hade förut då från Los, ja, Los Altos. Ja, där bor Jens. Och observera flaggorna där. Grannen har lite större båt. Ja, där ser vi Richmond Bridge. Och där till höger ser vi Bay Bridge längst bort. Och husen vi ser där är öppna. Det här är då en affär. Där borta på Jensen. Ja, det här är Scott Jensen. Kapten Scott. Kapten Scott. Privatägd också. Privatägd, ja. Vad är det då?
Ja, nu ser vi San Francisco. Trans America Building. Vi kallar för tandpetaren. Ja, nu har vi Golden Gate där borta. Och här kommer... Gibron. Där har vi Oakland. Nu är det low tide som ni ser. Husen står på pelare där. Utanför San Francisco. Vi har just varit på Sam's och sen har vi varit i Sausalito och nu ska vi in till San Francisco och äta lite krabba kanske. Men först måste vi åka hem och byta om. Vad fan är det då? Där ser vi Golden Gate Bro. Så. Go. Ja. Hello. He's in the phone. For a ride, and I'm gonna put everything back on it and head home, pack up the car and go. Ja, idag är den 17 mars. Här hos Jensens. Det har regnat större delen av förmiddagen. Och kallt är det. Och det som är intressant är att det finns snö på den här toppen. På ett berg som ligger bakom här. Kanske inte syns så bra, men där är det i alla fall snö.
Martin Jensen here. Oi! That's the captain's wife. Oh. Yeah, that's better. She passed away. You know that, right? No. Yeah. Wow. Who passed away? Oh, yeah. So, did she own the island? Vet du om att it was good luck that you joined here. I was shooting. I was with him when he bought it. Otherwise, he should never have the jacket. I picked that for, out for him. It's not pretty much the same that you did. Yeah, but you know, only had current violence. My sunglasses are falling. Ja, här har vi Ernst båt. Här har vi San Francisco i bakgrunden. Det är inte så många båtar här idag. Sam's i Tiburon. För att det är kallt. Mycket kallt. Tomt. Ingen sitter ute. Bara några stycken. You sell hamburger too? Uh-huh. But is it frozen or is it fresh? It's fresh. Our guys pick it up. Och här kommer Jens. It's actually from Golden Gate. God dag. We used to grind our own. Right. And then all that E. coli stuff. And then, Guys, right in there, grabs a boat and takes control. See her. When we were in Stockholm, they put Pio back, so he got the rope stuck in the propeller. Shut up! Yeah, that's right. I remember that. Or she just threw her clothes up. And are you a navigator, Mr. Stop? Okay, och där är Julles båt. Ja, den finns inte där. Jo, den ligger där. Than we were before. Yeah.
Rätt så. Det är bra så. Det enda båt som är kvar från andra världskriget. Ja. Vad mer vill du se, Soppen, för att vi kan åka hem? Soppen. Tigger, ja. Det är den som styr, det går ner och styr där. Det är full idel. Right here. Oh my gosh, Chuck, we heard a story about you. Don't you ever do that again. Okay. Scott. Scott? Yes? The guy there is waving us out. He's waving you out. Has he got a gun? We will... Okay. What guy did that? I don't see the guy. Hey, it's okay. I'm filming here. Oh, yeah, big. Will the criminal justice system exercise enough discretion within that system? You have a predominant number of blacks who are actually serving time for drug offenses. There are a number of suspects who are waiting around the airport. Oh, thanks for taking my call. Can you hear me? Can you hear you fine? Okay, great. I've heard a lot of statistics and things that sound like correlations thrown out, and I haven't had an opportunity to inspect any of the information, so I'm going to hold a judgment to seek some understanding here. One of the things I've heard that several times is a reference to the system not allowing something to happen. And so my question is, since all systems are governed by some kind of rule, with that rule, since we call it merit, those people who don't do well on the tests are being told they're stupid. And it's very hard to organize people who are being told they're stupid to challenge a system that is actually unfair. Whereas if they were being told, well, you're poor, and that's why you're not getting into these schools, it's a lot easier to mobilize people and say, well, we should have... Så Francis Jotlap och Alcatraz i bakgrunden där. And the rules are wrong. It's very naive and actually I don't know if we really want to I don't know if we would really want the world that would bring about. Well, Peter, emotional intelligence, for example, it's pretty difficult to quantify and not get away and not have subjective coloring very strongly. That's the conversation we need to have. I am not here. Vad de på river, har du sett? Här har vi Buena Vista. Oj, oj, oj. Har du sett? Har det brunnit? Titta, det ser ut som det har brunnit där inne. But you're also right that without any constitutional amendment, at least have states allocate their electoral college votes. Skulle det ha skett nyligen då? Not by the congressional district, which is what Maine and Nebraska do, herregud, but by the percentage of people who turn out. I say not by congressional districts, because those districts are rigged by incumbents who are looking for their voters. And so we need to move beyond. You're going to be thinking about single-payer education now, huh? Yes, I'm right. Let me thank you for the experience by innocent Palestinian men, women, and children.
Peter Kenyon, NPR News, Jerusalem. Titta, det ligger där. The head of coalition forces in Afghanistan says Operation Anaconda was a major success, but he cautions that future anti-terrorism efforts are likely to be just as big and intense as the battle that has now been ramped up in the eastern Afghan mountains. The State Department has issued another warning of possible terrorist attacks against Americans and U.S. targets abroad. Officials say potential targets could include restaurants, clubs, and schools overseas where Americans congregate. The warning comes after yesterday's grenade attack on a Protestant church in Islamabad. Portions of eastern Kentucky, Tennessee, and western Virginia are being hit by floods triggered by heavy rains that started over the weekend. Rick Mattioni, member station WBTF, reports. At least four flooding-related deaths are reported in Tennessee. Elsewhere, flooding has caused the evacuation of homes and the cancellation of schools in the region, which has been litigation over Enron. Sabre Holdings Corporation, the giant high-tech travel reservations firm, has upped its bid for online booking and reservations business. I'm Bill Zeebel in Dallas. Quest Communications has repaid $608 million of its $4 billion in unsecured bank credit. The company says it will keep paying down the loan. U.S. crude oil futures hit the $25. What does your crystal ball say is going to happen and what might take place between now and then? Här är det tydligen så att det har brunnit på Canary Fisherman's Wharf. Men vi vet inte riktigt när, men det kan ha varit alldeles nyligen där. The White House and the return of partisan politics as our subject this hour. Our guest, David Gergen, commentator, a professor of public service at Harvard University's John F. Kennedy School of Government and co-director of its Center for Public Leadership. He's seen action from both sides of the aisle in both the Reagan and Clinton White Houses, and he joins us from member station W. Politicians, but sticking to George W. Bush. And it's probably not sticking to the Republican Party in particular, because Enron and Anderson and some of their other cohort, we're also giving money to the Democrats, and I don't think that the public as a whole thinks that a 60-40 split between the parties is a big deal. The Republican Party, as David Gergen, doesn't look like it's going to stick. It's never surprising that the degree to which the Democrats have been unable to explore energy as effective energy bill debate, and it's not going to be good for the deregulatory or for the general business in general. I want to get to the phones in just a moment. Again, our number 800-989-8255. Trophies had been collected, he had gotten lives were transformed, and his foremost among them. So history has happened, he has stood up, his personal stature has been greatly increased, he has given some great speeches, he has presided over a successful war in Afghanistan, and compared to the Walparken. Pacific Bell Park. Det är alltså en baseballstadion som de har byggt. Exactly the kind of person they would hope to have, and that is a man who is been staunch, who's been resolute, who's been focused, who's taken the issues of the war very seriously. He's taken. Vad om de palmerna? Slipas.
with it. Next caller is Nick, who's on the line with us. Committee that talked to Ashcroft, but they didn't push very far. We have, you know, an undeclared war that Congress seems willing to abide by. They're raising little fingers with us or against us. And you're bipartisan if you're on our side. Is this a trait of the administration to leap on dissent of any sort? Yeah, I mean, it's a trait. I actually think that the Democrats ought to be ought to find their voice, and I think it would be healthy for the country. I think the caller's got a point. It would be healthy for the country to have a more vigorous conversation and a more vigorous debate over fundamental issues. I have to tell you, Neil, I don't think the fundamental issues as easy. I mean, the Democrats are just giving a total pass to. After all, there is a huge shift now of national resources in the federal budget that's going away toward tax cuts. If these tax cuts stay in place and you put the defense increases in place, the government essentially is going to be moving toward a place where it has almost, it's going to really deplete funding or deplete hopes for funding. Corporations can collapse overnight, we've now learned. It's possible. Now, they're talking seriously privately about potential collapses of countries. There's a lot of fear this could be this collapse. If Japan. Ja, det här är nya klubbhuset då. Samma tid. Golf. Och nu ska vi åka till flygplatsen i Oakland. Is the drug sentencing laws, and when we looked at the prosecution rates, we were able to go through, we got data from the Bureau of Prisons itself and found that many of the cells that we thought would be reserved for white collar criminals were actually taken up by first time and second time drug offenders. So Professor Patel pointed out many times that prosecutors often point to their records. What they're really talking about is the low-rent scammers, the Ponzi schemers, you know, the cross-state affinity schemers where they go after little old ladies and, you know, try to sell them And these are certainly bad seeds. And 8 kilometer, 8 miles, den är 10 miles från påfart till avfart, vilket är 16 kilometer. That's going to be a little bit more resistant than it was, although we've got a great team there and a terrific managing editor. I actually run the investing coverage for the magazine, so for coming from me, it was even better. Thank you.
Nu är vi på Selby Gardens här i Sarasota. Där borta ligger Longboat och där är downtown Sarasota och det här är Ritz-Carlton Hotel. Med Arvidssons båt äntligen. Ja. Och där sitter fru Arvidsson och kapten själv. Och där borta deras hus. Någonstans där borta. Och här är lyxhuset. Nya grannarna. Nya grannarna. Lyx. Det är väl lika mycket lyx. Nu är vi på Bradenton Yacht Club. Det ser ut som där borta vid Breiden. Försäkringsbolaget äger eller någonting sånt där, SPP. Och jag tänkte, vad fan är det här för någonting? Så jag lyckades väl få tag på en adress och skrev till dem och sa att jag hittat gulnat papper och undrar om jag får några pengar på det. Och jag tror inte på fan jag fick svar då. Men det heter något helt annat. Men, och vad var jag sa när jag skulle få $18 i månaden? Ja, just det. Och jag skrev ju väl ett brev till dem och sa, hörru. Jag räddar dig nu, tack snälla. Vad var det? Vad var det när torket, när du skulle ta en hink och följa av snoken? Titta, där är mycket vackrare. Per-Ove, det var på Barbados. Ja, men...
Ja, det här är Arvidssons stora jacuzzi och där kommer det en båt in här. Och där ligger båten som vi har varit ute med. Här har de gjort i sanden. Siesta står det. Och sen palm där. Okay, we're out with Mr. and Mrs. Sims. Oh. Jaha, nu är vi tillbaka här. Vi ska lämna båten. Så här såg det ut, där man styrde. Och här ligger andra båten. IT till jag hör här också. Stod det där? Han sover. Nej, han... inte sova. Han gjorde inte det. Han sa ju någonting. Han kanske sa att hade läraren gett...